Ja, då ska vi snacka lite film. En liten fråga bara, eftersom Jennys och Niklas program om kärlek och relationer har premiär ikväll. Ja, tillsammans med Strömstedt. När du tittar på tv-program, tittar du på klipp, teknik, ljud, bakgrundsmusik? Ibland så blir det så att man automatiskt kopplar på den där lite, vad ska jag säga, producentrollen. Tycker du att du tappar en del av tjusningen i tittandet då? Ja, det är därför jag försöker tänka på sånt när jag ser långfilm, som till exempel Jennys favoritfilm Moonlight. Mm. Så tog det några sekunder innan jag insåg att det var en fantastisk första tagning i filmen som var helt obruten sådär. Mm. Och så blev jag lite såhär stunned av tekniken så. Mm. Men det är ju en del av skönhetsupplevelsen. Yrket kan stå i vägen för upplevelsen. Men det är en del av skönhetsupplevelsen. All right. Vilka filmer pratar vi om idag? Ja. Vi börjar med Kong, Skull Island. Alltså en variant av King Kong är detta, kan man väl säga. Här finns några fina hänvisningar med handen, ni vet. Och det roliga, det sköna är ju att det är Brie Larson som inte var så pretto efter Room, som ju var fantastisk. Utan hon tyckte det var kul att göra en sån här film. De spelar en pressfotograf med skinn på näsan och är på den här Skull Island. Ingen har vågat ta sig in. Liksom. Detta är inte 73, Vietnamkriget till slut. Kriströtta soldater och galna forskare som alltså hittar en ö. Och där händer det saker. Vi kan väl kolla. You are going to tell me everything I don't know, or I'm going to blow your head off. Monsters exist. Yesterday I was a crackpot. But today... You dropped those charges to flush something out. Who are you? Ancient species owned this earth long before mankind, and if we keep our heads buried in the sand, they will take it back. My agency is known as Monarch. We specialize in the hunt for massive unidentified terrestrial organisms. Och jag kan tala om, här finns en spindel också med på den här ön. Och de som har arachnofobia, va, de kommer att bli knäckta över det. Det här är... Bra skådisar. Alltså det är jättebra. John Hiddleston, Brie Larson som jag sa. John C. Reilly från Boogie Nights dyker också upp. Men Kong är alltså på de goda sida? Kong... Ja, alltså det är ju så. Först så är det, använder han ju de som leksaksbilarna eller helikoptrarna och sådär. Men det är ju för att här kommer de och stör. Hans revar har ju framförallt den här läskiga ödla, underjordiska ödla, när de bara spränger bomber för att få upp dem till ytan då. Vilket är big mistake, va? Ja. Människan som vanligt. Är den sevärd? Hur många solar? Mycket sevärd. Alltså riktigt underhållande matinéäventyr. Oförskämt underhållande. Tre rejäla solar får den av mig. Då går vi vidare. Alla tiders kvinnor. Ja, ska vi ta den? Okej. Jag tror det var en annan film, men det gör inget. Alla tills kvinnor är min höjdare den här veckan, måste jag säga. Mike Mills gjorde Beginners med Ewan McGregor för några år sedan. Mycket bra film om Ewan som städar upp efter den döda pappan som har levt ut sitt slutet av livet, levt ut sitt homosexuella liv. Och Mike Mills gör väldigt bra nära sina skådespelare. Nu är det 78-79, Kalifornien. Annette Bening lever med sin tonårsson, en inhyrd tjej, alltså inhyst ung kvinna som pratar rakt ut allt hon känner när saker händer. En väninna, klasskamrat till pojk. Alltså det är ett myller av människor och 70-tals, lite hippie, punken kommer, allt det där. Underbar tidskänsla, jättebra dialog. Lyssna här på ett samtal i bilen här till exempel. I've had new guys, okay. No one appropriate. Appropriate? Guys, you're not gonna risk anything with. Men you don't even really like. Listen, you're 17, okay? Maybe you don't know what's good about these guys that I really like. I'm talking about you. You never seem into it. Except for with William. But he's inappropriate. Det här har jag längtat efter. Ja, den här måste ni se. Alltså, här är ju middagsbjudning också när helt plötsligt Greta Gerwig säger att hon menstruerar. Hon är helt trött där. Jag menstruerar och du kan inte bara sitta och säga saker rakt. Alltså, Annette Bening har fullt upp alltså, med alla den här filmen. Det här är en underbar feel-good-film med mycket
mycket att tänka på. Man känner liksom, och soundtracket alltså med allt ifrån typ Ramones och Television och så här bra musik liksom, va? Amerikanska punk. Vi snackar en fyra. Vi snackar om en rejäl fyra och en av årets höjdare så där, som jag kommer att minnas. Det är dags att göra listan, ni vet. Ja, då går vi rast över till svensk filmhistoria. Ja. Maud Nykander och Jannik Åhlund och en kvinna till vars namn är Grundits, heter hon. Det är så härligt. Det är ett gäng kvinnor som proddat och regisserat filmen om Harry Schein. Och, alltså, han är ju en älskvärd skitstövel, får man säga så nu? Han är död och så. Det går bra. Alltså man bara, jag tycker detta, jag fick aldrig chans att träffa honom tyvärr alltså. Men det här är så bra och så känsligt, och vi kan väl titta på avsnittet med Åsa Moberg när hon berättar om, man förstår hur nära de hade varit. Alltså vi kollar på en väldigt fin scen i filmen. Han beskriver det i sina egna böcker också. Det var väldigt tydligt. Det är väl den där, och sen någon slags otrolig ensamhet och depression som liksom lyste igenom den där glada, vackra ytan. Och den var ju jättesorglig. Alltså det var ju ett väldigt återkommande tema i hans sätt att tala om sig själv. Och det är det även i hans böcker. Att han inte tycker om sig själv. Ja, det här underbara intervjuprogrammet där med gänget där, Bert Karlsson och Jörn Donner och Christina Lund, det är fantastiskt. Han var ju österrikisk jude, flykting, kom till Sverige och han skulle gifta sig med Sveriges vackraste kvinna och han skulle bli miljonär. Han var riktigt sån. Och Lagerkrantz sitter ju och berättar just om det som, alltså man får, det som är bra, att man, den stryker inte medårs hela tiden. Du får de dåliga sidorna också, att han var en streber och att han kände de som var bra att känna för att komma vidare i livet. Va? Så att det här är faktiskt en väldigt bra film som får naturligtvis fyra solar av mig. Det är en, och så var han jämspelt lika knackig som Palme. Det var därför de spelade bra tennis ihop. Just det. Ja, det samma nivå. Och sen har han spelat med sönerna också. Det är lite kul faktiskt. Mm. Så att, man, och hans avtryck i svensk, ja, men film, alltså, film så säga, det stora cementbetongkolossen där filmhuset där man har sprungit mycket. Den har ju han skapat. Vi kommer ju då inte hinna prata om Mats Jankells etos Badrock. Badrock. En dokumentär. Okej. Det är en riktig Jankellare. Ja, den är faktiskt trevlig. Och... Hur många solar? Ja, den får, för mig får den tre solar. Den är lite för lång, tycker jag. Men annars är den faktiskt ganska charmig. Det är ju Mats Jankell vi pratar om. Ja, alltså... Då är det för långt. Nej, men det, tre får den i alla fall. Men ser, det är bra vecka i huvud taget. Ja, vad roligt. Sådär. Plus Kim, jag har haft den här om Kim. Ja. Kim Andersson. Tack så mycket.